är ju världens upptag. Det här är 10:e året i rad du söker jobb som optiker hos oss på Specsavers. Och jag kan helhjärtat säga att det är ingen av oss som vill ha dig här. Åh, tack så hemskt mycket. Jag har varit budtagare några år, men ja, jag vet att bli optiker sen jag var nyfödd och sådär. Och haft det liksom som en vision framför mig på nätterna. Och gud så roligt det ska bli. Woho! Ja, det ska bli roligt att lära känna er. Nej, kom tack inte så mycket, hej då! Loni, vad ser du här? I... Vad här då? Vad här? Det är inte gjort för dig. Om du fortsätter på detta spår kommer du aldrig få en tjej. Du duschar senast när det var höst. Du kommer få kvinnobröst. Kvinnobröst. Jävla apa. Du ska ge fan i mina drömmar och bli optiker. Jag bestämmer över mitt eget liv. De anklagade mig för mordet på buktalaren Toy. Och även fast det inte var jag, så var det det. Men jag har andra planer. Jag tänker se världen. Ett fjärran land kallar på mig. Men tack vare människosläktet har chansen undgått även mig. Jag må ha dödat Toy, men ni har dödat chansen för sådana som mig att leva det liv vi var menade att leva. Men än finns det hopp. Hopp om en värld där djur och människor kan leva tillsammans i perfekt harmoni.